Tack, tack, tack. Rebecka, nu när du är hemma, vad är det första du gör? Så, nu ska vi börja med desserten. Rebecka börjar nerifrån med den krispiga botten. Krispet som jag ska göra nu är efter ögonmått och smak. Rebecka smälter smör och blandar i krossade kex, riven kokos och kanel. Den är bra, den får bara vara sådär. Hon smälter vit choklad i ett vattenbad och skrapar ur en vaniljstång. Men man kan göra fler saker med vaniljstång. Vad fint. Ja, Salvador Dalí upp i dagen. Rebecka blandar ner vaniljen i chokladen och sen i med uppvispad äggula och kvarg. Och till sist ska blandningen vändas ner i vispad grädde. Och då ska jag röra sakta. Jaha, varför då? Man ska vänja sig med varandra. Och det var fint formulerat. Krispet läggs i botten och sen fylls det på med chokladmousse så att de får vänja sig vid varandra. Eller vad säger du? Bra förklaring. Så där, nu åker de här in i kylen. Där ska de bli klara och gottgöra sig. Gottgöra sig, ja, ja. Alla formuleringar kan inte...